en hetsbite. Välkommen tillbaka, det är Nico Agrian. Det beror på vad du läser. Om du läser yrkesprogrammet, kanske olika inriktningar. Så enhetsbyte är en av de viktigaste avsnittet i det här kapitlet. Till exempel volym. De som läser till exempel vård och omsorg, läser restaurang, läser handels, även massa och längd, för de går i handels då. Massa, det är viktigt för RL, restaurang, handels som jag har sagt. Och även de som läser bygg och anläggning och el och energi. Den här läser de annat högskoleförberedande, och det är också jätteviktigt att de måste kunna byta enheterna. Varför det? Därför du kan inte addera olika enheter. Du måste ha samma enheter. Till exempel jag säger så här. Bara för att visa. Till exempel jag säger så här. Vad är 165 centimeter addera med 2 meter? Så kan man inte addera dem. Då måste ni omvandla så att de blir i samma enhet till exempel. Och den här tabellen som ni ser här nu är att för volym vi har liter just nu. Vi har också sådana kubikcentimeter, men just nu är det liter, deciliter, centiliter och milliliter vi brukar ha användning till i köket och överallt, mediciner till exempel. Massa är det gram som är vår standardenhet. Går vi till milligram ibland, går vi upp ibland till hekto och kilogram. För längd är det meter som vår standard. Så den här som jag ringar in nu är vår standard. Så går du till höger, du måste multiplicera 10 varje steg. Går du till vänster, du måste dividera varje steg, 10 varje steg. Så i längd så har vi mest till höger. Så vi måste multiplicera, till exempel en meter är 10 gånger 10 gånger 10 millimeter. Ett gram är 10 gånger 10 gånger 10 milligram. Här, ett gram är 10, dividerar med 10, dividerar med 10, ett en tusendel av en kilogram. Ett gram är en hundradel av en gram, hektogram. Så det finns, går du till, den här är jätteviktigt att ni måste kunna, går du till höger, alltså mindre enheter, då multiplicerar du. Går du till höger, vänster, högre, större enheterna, så måste du dividera med 10. Ska vi ta några exempel då? Har vi till exempel den här. Skriv 3 decimeter med enheten millimeter. Så 3 decimeter med enheten millimeter. Så om vi tittar på den här nu då, fusklapp vi har här. Från decimeter till millimeter. Det är 2 steg. Så vi måste multiplicera 10 med 10. Och 3. Vi har 3 där. Så har vi 300 millimeter. Skriv 14,5 gram med enheten kilogram. Så skriver jag kilogram där. Så har vi kilogram där. Och jag ska vänster. Så jag ska dividera 1000. Så 1 dividerar med 10. 1 dividerar med 10. 1 dividerar med 10. Jag ska sudda där. Multiplicera med 14,5 kilogram. Då har jag 14,5 kilogram. Dividerar med 1000. Om det är 1000. Vad ska vi göra? Flyttar vi kommatecken 3 gånger. 1, 2, 3. Så har jag 0,5.
0,145 kilogram. Femton minuter. Den här finns inte i äran, därför det är jätteviktigt att man ska kunna att det är 60 vi pratar hela tiden. Inte 100. Okej? Så har vi 15 minuter. Vart ska vi? Till timmar skulle vi göra det. Så det finns. Den här gången vi ska gå upp ändå. Så det måste dividera. 60. Nej. Inte 16, 60 timmar. Så vi har 15, 60 timmar. 60 timmar. Om vi dividerar båda led med 15, så har vi en fjärdedel timmar, eller 0,25 timmar. Det är därför vi kallar 15 som en kvart. Därför det är en fjärdedel av en timme, eller 0,25 av en timme. Så, jag hoppas att du har lärt någonting från den här genomgången. Strunta inte den här delen. Den här är en av de viktigaste att du måste kunna att omvandla mellan olika enheterna. Det kommer sen om area och volym, mer volym senare. Men just nu, volym, massa och längd, du måste du kunna. Så, lycka till. Jag ska lösa alla uppgifterna också. Och jag hoppas att du löser dem först innan du tittar på dem så att du kan lära mer. Lycka till!